ska bli den finaste tiggarstaven jag har sett i hela Lönneberga. Emil kunde nämligen hantera en tällkniv så det var en fröjd åt det. Jo, för han tällde sig en trägubbe efter varje nytt hyss han gjorde. I det här laget hade han redan 324 stycken stående på hyllan i snickarboden. Och att hans tiggarstav var gjord av en mästare, det såg man. Han prydde hela staven med utsyrningar och fina krumelurer. Och mitt bland krumelurerna ristade han så vackert. Emil Svenssons tiggarstav.